det är nytt varje gång. Det är en ny process som äger rum varje gång, beroende på vilka elever som kommer. Vi arbetar dels med stilleben och dels med modell. Det är många här som kommer med fotografier från olika landskap där man har haft upplevelser och som sen gör en målning. Så, och landskap är en stor tradition inom måleriet. Ja, de lär sig, de får inspiration av varandra. Och de ser andras kunskaper i bildbygg, i kolorit, i rent tekniska saker också. Ja, målningen har satt sig i det stora hela. Det är liksom de små justeringarna vi håller på med. Är det tvärbanan? Det är inte tvärbanan. Nej, det här heter Brooklyn. Brooklyn? Ja, visst. Ja. Har varit ute och rest lite. Det har varit ett arbete. Brooklyn. Det är viktigt för eleverna att själva få uttrycka sig kring sin bild. Men det är viktigt för mig att få alla eleverna inspirerade och känna att de verkligen kommer hit och brinner för att måla. Att man hittar sitt engagemang, vad det är som engagerar. Att man så att man har efter kursen lätt att liksom komma in i arbetet på egen hand. Att man har hittat det som intresserar. Förkläderna har jag hängt där. Och så ska ni ha höga pallar. Vi målar parafraser idag, alltså egna variationer på Edvard Munchs skriet. Och vi använder akrylfärg och skissar med kol först. Och det är väldigt fritt, de får göra vad de vill med den här målningen. Men man ska på någonting ska finnas kvar. Kanske färg, kanske former, kanske motiv, men man kan göra om motivet också. Och du kan byta ut figuren och sådär och byta ut egentligen det mesta. Men behålla någonting så att vi ändå ser vad du har tittat på. Mm. Det var jättekul. Helt klart. Tycker du det var roligast, Felix? Allt. Nu är du skulptur. Nej, men alltså bara fritt. Ja, allt har varit roligt. Mamma och jag hjälps åt den här. För hon frågade om hon skulle hjälpa mig. Och då sa jag, att vi kan göra tillsammans. Det här är hans läppar. Han gillar läppstift. Så att han... Ja, vad cool den blev. Ja, det är bra. Mona Lisas leende. Hon håller i en duva. Och så ser hon så där. Och där då? Det är en badboll. Ja. Det här, de här formerna. Jag vet vad det här är. Vad är det? Han tränar med rockaringar. Två där, två där. Oj, snurrar han dem så? Ja.